Hej och välkomna till Blott en dag. Jag är Johanna Granlund, församlingssekreterare i Petalax och Bergö församlingar. Och med mig idag har jag Christian Norrback som är kaplan i Malax församling. Kanske du vill presentera dig lite mera? Ja, kaplan i Malax församling nu på 25:e året. Jag blev vigd 1989. Erik Wikström var biskop då. Och så fick jag en väldigt lärorik start när jag var en slags sån här avbytare mellan Oravaisvör och Maxmo församlingar. Så man fick se mycket av Österbotten då på en gång där. Sen hann jag lite med Jeppo församling efter det. Och sedan så fick vi uppdraget att vara missionärer för evangelieföreningen i Kenya. Det var mellan 1992 och 96, början på 90-talet. Och därifrån, ut från Afrika, så kom vi sen till Malax 1996. Och här har vi funnits sedan dess. Har du några rötter i Malax? Inte alls. Gift med Anna. Och vi har fem barn som alla har flugit ut och flugit till Vasa. Men glädjande så hälsar de ofta på här i sitt gamla hem i Malax. Jag nämnde evangelieföreningen som är ett slags liksom min bakgrund och uppväxt. Jag räknar mig också som Luther-läsare. Okay. När vi ska tala om Lina Sandell och Sverige på 1800-talet så fanns det de här läsarna som hette så därför att de läste andlig litteratur. Och det finns en här term Luther-läsare och jag tar tillfället att göra reklam för tidskriften Luther-läsaren som jag brukar kalla stiftets mest lutherska tidskrift. Okay. Utkommer tre gånger i året nu. Jag bedriver sedan ett antal år forskning i gamla testamentet som faktiskt siktar på doktorsexamen. Håller på ett antal år och det börjar kännas nästan som 40 år i öknen. Men, just det. Men vi har ju löftet om att vi ska nå fram en gång. Precis, så du håller fast vid löftet. Ja. Ja, ja. Jag har förstått att du skriver om Abraham och Abrahams rättfärdighet. Stämmer det, eller? Jo, ja. ett sånt ämne. Mm. Och det kanske är tillfälle att gå djupare in på det en annan gång, men det låter intressant i alla fall. Precis, ja. Just det. Ja, vill du säga någonting mer än om dig själv? Har du... Det där Luther-läseriet så får jag över till salmerna också. Han är känd bland annat för att han upplevde att det behövdes sång på folkspråket och det fanns inte riktigt. Så han tog och skrev några och vi har faktiskt så många som 20 av dem i salmboken fortfarande. Precis. Ja, salmer. Vi har alltså blott en dag som tema också idag. Och vad betyder blott en dag för dig? Jag förstår att som präst är det ju en salm som du säkert sjunger ofta i olika sammanhang. Absolut, just Lina Sandells blott en dag, nummer 391, så är helt klart den mest sjungna i Malax församling. Och jag har läst en sån här riktig undersökning på andra sidan viken i Sverige. Så var det också blott en dag som är klar etta där. Och är det säkert här och hos oss. Och jag vet att den sjungs på finska också ganska mycket. Kanske inte så stor som den är på svenska. Men jag har hört till och med att den finns förstås översatt till engelska. Och att den uppskattas också ute i världen. Men för oss svenskspråkiga så är den nog helt speciell. Och Lina Sandell har ju åtta salmer till i nuvarande salmbok. Precis. Där finns ju andra sådana här kändisar som Tryggare kan ingen vara. Och Bred dina vida vingar. Och Herrens nåd är var morgon ny. Jag kan inte räkna dem alla. Några till. Nej, liksom det här gemensamma temat verkar på något sätt vara...
trygghet och förtröstan. Jag tänker på de här psalmerna. Jag har faktiskt inte reflekterat över det förr, men det här. Ja, det är väl det som, eller så uppfattar jag blott en dag, har egentligen ett väldigt tydligt budskap och liksom i de här två sidorna, jag får tänka på Gud som far och på mig själv som Guds barn, och det är det där som ger ett stort stöd dag för dag. Det är egentligen det som är budskapet och som jag tror har gjort att den är så oerhört omtyckt. Precis. Det här, man brukar väl säga att Lina Sandell kunde sin bibel, alltså att det finns en stark bibelkoppling i hennes psalmer och i Blott en dag också. Var det här någonting du hade velat kommentera, eller? Ja, både det här bibeln men också Lina Sandell själv. Det finns flera böcker om hennes liv. Född 1832, hon hade stora sorger i sitt liv och hon lär ha varit mycket sjuklig genom åren. Bland annat så miste hon sin far som var viktig för henne. Just det. När hon var, inte precis nu, men yngre, alltså kanske mellan 20 och 30. Mm. Liksom en sån upplevelse, och så miste hon modern småningom och flera syskon i lungsjukdom, och så var hon själv sjuklig. Precis. Så när en sån författare skriver om att orka från dag till dag och vad det är som en fast grund under fötterna, så jag tror att fast man aldrig skulle ha läst en rad om Lina Sandell, så märker man att den här författaren vet vad hon skriver om. Absolut, ja, här märker man ju blott en dag att det här är upplevt, alltså. Ja, inte ja, bara ja. En predikan, utan någonting man har upplevt själv. Och den har ju årtalet 1870-någonting, sången, så den har ju sjungit sådär 150 år nu och ingenting tyder på att den mattas av. Att den går ner, ja, neråt på listan. Så här, någonting allmänmänskligt i texten som tilltalar oss. Hon har verkligen lyckats där ut från sin egen erfarenhet. Men sen det där andra, bibelkopplingen, om man läser Lina Sandells sånger, och jag nämnde evangelieföreningen så där som mitt sammanhang, och där finns ju den där sångboken Sions harpan, och om det nu fanns 8 Lina Sandell-sånger i nuvarande psalmbok, så kollar man i Sions harpan, så var det ju, jag kan inte räkna dem alla, jag tror det var så där 100 stycken Lina Sandell-sånger. Okay. Och när man läser dem där så med lite eftertanke så hittar man nog bakom nästan varje rad, skulle jag påstå. Det där står kapitel och vers där, och det där står där, och det där kommer därifrån. Ja, alltså att man märker att hon som refererar till olika bibelställen då, ja, i sina texter. Och alla hennes många sånger, skulle jag påstå. Precis. Det här, blott en dag, så kanske det inte är så uppenbart i det där bibelcitatet, men det här med om budskapet är att Gud är faktiskt min far och är hans barn, så gå till Jesu förkunnelse. Och kanske det här mest kända, Jesus i bergspredikan, Matteus 26. Jag läser några verser där, 6 och 25. Därför säger jag er, bekymra er inte för mat och dryck att leva av, för kläder att sätta på er. Är inte livet mer än födan? Se på himlens fåglar. De skördar inte, samlar inte i lador. Men er himmelske far föder dem. Är ni inte värda mycket mer än det? Vem av er kan med sina bekymmer lägga en enda halm till sin livslängd? Och där har man ju egentligen budskapet i blott en dag. Allt ju vilar i min faders händer, skulle jag som barn väl ängslas då. Och det som Jesus hänvisar till, så är er himmelske far. Mm. Att om ni tänker på att det är så, att det är som ett far-barn-förhållande, så borde ni inte göra er bekymmer för morgondagen. Och det är ju det som kommer fram i den här sången. Så att liksom Lina Sandell vet vad hon talar om.
Men det här budskapet som kommer från själva evangeliet och liksom Jesu egen undervisning, så det är ju nog väldigt hållbart helt enkelt. Absolut. Det leder till andra ställen också. Samma budskap i första Petri brev 5. Lägg alla era bekymmer på honom, Gud, han sörjer för er. Och längre fram i sången, han som heter både kraft och råd, så leder lite överraskande till en jultext, Jesaja 9. Ja, just det. Ett barn blir fött, en son blir oss given och hans namn ska vara. Och då funkar det bäst i en äldre svensk bibelöversättning, underbar i råd, väldig Gud, fridsfurste. Mm. Så varifrån har då Lina Sandell att vår far i himlen heter kraft och råd? Jo, till exempel Jesaja 9, precis. Det står så att hans namn är råd. Och så vidare. Jo, så bibelkopplingen är liksom så tätt genom hela texten. Precis. Finns det de här bibelhänvisningarna, eller alltså bibelallusionerna, eller vad vi ska kalla det. Jag hörde en gång om nästan lika känd, tryggare kan ingen vara. Mm. Så hade någon författare liksom, och det var varenda rad liksom hittade du bibelkopplingar till dem. Man tänker på det sådär som en barnsång, att den är väl sådär lite lätt och enkel. Men om man tar i det så ligger det så oerhört mycket i den också. Mm, just det. Vi funderade här tidigare just på den här tredje versen och de löften som finns där. Och du relaterade det här lite till hur Luther talar om att vila vid Guds löften. Jo. För mig att det finns någon Lutherbok som heter Guds ord och löfte som titel där, och det är just det som Lina Sandell skriver i den sista världen. Hjälp mig då att vila tryggt och stilla, blott vid dina löften, Herre kär. Hjälp mig att vila vid Guds löften som i ordet mig förvarad är. Och det var mycket, har jag för mig, att sådär såg Luther liksom vad det handlar om. Att Gud ger sina löften, framförallt då han sände sin son Jesus, liksom ett löfte till hela mänskligheten om förlåtelse och evigt liv. Precis. Och det svåra jag tror, liksom som Lina Sandell skriver, hjälp, Gud, jag behöver hjälp med att vila stilla vid det här som du har sagt. Alltså det är liksom inte självklart att Gud har gett ett löfte och så är alla glada. Utan Gud har gett många löften och de flesta människor är inte glada. Mm. Så jag tror att Luther och Lina Sandell skulle haft ett väldigt givande samtal om det här. Just det där är det, Lina, liksom, det där som är så svårt. I en annan psalm omkring ditt ord, o Herre, och stilla gör, så skriver han också, håll vårt hjärta för dig stilla. Så det där är tydligen någonting som hon har kanske kämpat med mycket. Ja, vad tänker du att det betyder som det här, att vad är motsatsen till att vila vid Guds löften, eller varför är det så svårt? Och hur ser vårt liv ut om vi lyckas, alltså? Vad är liksom... Om det inte finns något Guds löfte inom synhåll, så då är den existentiella frågan, vad har man att ta till då? Vi har inte hört något Guds ord nu. Mm. Så vad kan det vara då? Jag är så stark själv så det här kommer att gå, eller jag brukar ha tur, eller jag har bra vänner, eller vad det kan vara. Eller så faller man i hopplöshet för att inte man hittar någonting att hålla i. Precis, men i det här Luther-Lina Sandell och det här läser i ett sammanhang då, så läser man Guds löften, och det är liksom någonting att ta i, men det är inte självklart och det är inte lätt.
hjälp mig att vila vid det här. Mm, ja, precis. Tydligen så Lina Sandell upplevt att hjärtat liksom lite så där rörligt, och hon liksom behöver be att hjälp mig att hålla stilla. Mm, stilla exakt. Vid det här. Hon skriver ju också åt varje nyfödd dag dess beskärda del av fröjd och smärta, möda, vila och behag. Alltså att det på något sätt finns som med i livets villkor det här med smärtan och mödan också. Mm, mm. Och det måste vi förhålla oss till på något sätt. Bara klara av att hantera. Det var ett bra exempel på den där djupa livserfarenheten. Mm. Själv upplevt sorg och sjukdom. Och att hon skriver därför så där i första versen att det liksom, villkoren är ju det här att varje dag har sin beskärda del, inte bara fröjd utan också smärta, och det ligger ju mycket i det där, det är inte bara smärta och det är inte bara fröjd, båda finns. Och en fin formulering det där med sin beskärda del, att Gud har liksom mätt ut, så skrev Lina Sandell. Lite sorg idag, lite mera glädje kanske idag och en annan dag, andra vägen. Och sen för det vidare, man kan ju tycka att det stöter på medmänniskor där man tycker att det där måttet av sorg har blivit väldigt stort. Eller jo, lidande. Att, det är klart, man vet inte alltid vad som finns inom människor. Men visst är det tydligt som du säger att ibland ser man ju att här finns det väldigt mycket lidande. Att varför måste det vara så? Men det... När man ser på det utifrån, man kan ju aldrig helt vara den människa man liksom ser på. Att hur upplever hon själv det? Det kan ju hända att man ser på någon och tänker att oj, vad det där måste vara svårt. Mm. Men att den där människan kan kanske vara helt hoppfull inifrån. Ja. Eller andra vägen. Det är väldigt svårt att veta hur människor tar saker. Men här tänker jag vidare just alltså löftet om förlåtelse och evigt liv. Alltså, vi talar om himlen. Och på något sätt, särskilt förr har jag ju förstått att man använder himlen som på något sätt det här målet, att i himlen blir allting bra. Mm. Att även om det är tungt och mödosamt på jorden, så har vi åtminstone himlen liksom som vårt löfte. Mm. Blott en dag talar ju egentligen inte så mycket om himlen. Det är ju bara någon rad här som det kommer fram ditt goda land, tills jag nått ditt goda land. Sångens sista ord. Utan blott en dag handlar mer om livet på jorden och att där hitta det här sättet att förhålla sig till svårigheter. Mm. Men vad tänker du själv kring det här med himlen? Det är någonting som åtminstone jag upplever att ha inte talat så mycket om på senaste tiden bland kristna. Mm. Att himlen som vårt mål. När vi i psalmboken så finns det på ett sätt väldigt fint serverat där, att alla de här avdelningarna så kommer ju psalmerna i tidsföljd, så att först är det då någon Luther-psalm från 1500-talet och så kommer 1600-talssalmerna, och så är det lite tunnare på 1700-talet. Så kommer det mera på 1800-talet med Lina Sandell och dem, och så har vi ganska mycket 1900-talssalmer också. Mm. Och en sån där, om man nu kan kalla någonting för en typisk psalm, det finns väl egentligen inte den typiska psalmen, men en sån här äldre psalm, säg nu en sån här rejäl 1600-talssalm. Faktiskt, den blomstertid nu kommer, hör dit, med Jesus är min vän, den bäste faktiskt. Så man nästan vet, före man har läst psalmen, att den liksom har ett tema, och före man kommer till sista versen så har den inskärpt det här, att men det här är ju bara i detta livet och det går över, och i himlen är allt mycket bättre sen. Så slutar de här gamla goda psalmerna alltid. Men sen när man går till det här 1900-talet, så de här allra nyaste i psalmbokstillägget, så inne på 2000-talet också, så det är ju inte lika så enkelt liksom att du avhandlar någonting och det slutar alltid, men sen går vi till himlen och där är allt bra.
Utan jag vet inte, är vi väldigt annorlunda, till exempel Lina Sandell i slutet av 1800-talet eller någon Jesper Svedberg på 1600-talet. När man läser de här gamla psalmerna så verkar det helt verkligt för dem att himlen är mycket bättre än denna sorgedal. Egentligen skulle det vara bättre att fara dit genast. Men nyare psalmer så är ju inte bara så frågan är ju, har vi en väldigt annorlunda syn egentligen också på Gud och tron? Nå, åtminstone tror jag nog att de allra flesta ändå har vissa förväntningar på liksom lycka och glädje och också i jordelivet så att säga. Ja. Att man på något sätt ser på med besvikelse på om det inte blir på det sättet. Jo. Alltså att lidande och svårigheter är liksom någonting som man inte riktigt har kanske vill räkna med, även om det kommer. Och då finns det ju de nya psalmerna också, tio i topp också, Lars Uldens Jag har ett hem, så nu slutar den ju också med att och hemvägen till himlen går och låt den bli en vars. Så Lars Uldén har känsla för hur en psalm ska sluta. Men man får ju ta det så också att Lina Sandell och de här sångerna och psalmerna så får ställa en fråga till oss. Är det någonting vi har tappat bort? Precis. Som var mycket levande för dem. Är det något vi har tappat bort, någonting vi behöver göra som Lina Sandell som hade bibelgrund för det mesta hon skrev, liksom läsa på vid grund. Hon hade löftena nära. Det var säkert lätt att ta till dem, även om det alltid var så lätt att tillämpa dem, men att det liksom fanns nära i tanken för henne säkert i alla fall. Som i ordet mig förvara där. Så där får hon sagt också att det finns ju i Bibeln om man behöver leta upp dem. Mm. Ja, i och med det kanske vi ska börja avrunda, men har du ännu någon hälsning till tittarna eller någonting du vill tillägga? Jag tänkte bara, nej, vi har ju gått runt det hela tiden, liksom hur värdefull vår psalmbok är. Och man kanske inte behöver säga det, jag antar att många värdesätter den och inte bara sjunger utan läser det ju. Oerhört värdefulla och fina texter också, hela psalmboken, så låt den inte damma ner i hyllan. Tack Christian och tack till er tittare.